Recording, recording. Välkomna igen, vi kör. Va? Vi kör en ny stad. Vad länge sedan. Det är lite kul här. Hoppas det går bra också. Vi får se var vi hamnar. Oj då. Göteborg. Oh Jesus Christ. Det är skitstort. Ja, ah, det kommer ta tid. Okej, okay, ja. Ah, vi kör väl det då. Hide den. Så. Ja, ah, det är bara att söka på det då. Hoppas jag hittar den lätt. Medelsvår. 16 000 har fått genomsnitt. Okej, okay, det kommer gå till helvete. Ingen tidsbegränsning, det klarar jag inte av just nu. Så, kör vi. Oh my god, jag hamnar mitt i den jävla... Det är alltid, det säger jag alltid det. Han är mitt ute på något ställe. Jag ska bli högt upp för här någonstans. Sagt, jag hittar något samhälle liksom ett slag. Okej, det är blåa skyltar här. Jag bara komma ihåg. Upp igår, det stort är Göteborg. Det är rätt stort, ja. Måste ut en stor väg. Hitta någonting som är civilisation. Jag verkar uppe på berget någonstans. Alltså, så. Jag väl hittar ut så ska jag hitta tillbaka sen. Också. Det är värre det. Typ av McDonalds, så bra, kan jag utgå därifrån, typ så. Men nu ska jag bara leta lite snabbt ändå här. Varför jag ska korka. Här är typ området, eller hur? Jag tittar ändå. Jag tror det är utanför, utkanten. Nej, vi skiter i det här alltså. Ja, nu. Nu skiter jag leta. Nu ska jag hitta någon annan bättre och hitta någonting. Fan, så jag måste hitta något centrum. Uppehåller jag utanför va? Så här kan jag inte se ut in i centrum. Och vad vet jag? Jag har typ varit där en gång. Det verkar som att jag är Grimmer. Han heter också Grimmer någonting. Hittar jag det området så vore det bra. Då kanske jag kan lokalisera mig bättre. Oh, shit. Jag är körd första rundan. Det här då. Ekeby, ja, jag är fan utanför alltså. Jag måste utanför. Ska jag leta lite i alla fall då. Så det här borta. Hisingen. Centrum var faktiskt där borta. Men det kan vara pisslångt bort. Får mycket ledtråd i alla fall. Jag är grimmered. Ekebäck då, hittar jag det då? För utkanten, ska vi kolla här nu först då? Typ ett område, det är, ingen, det är ett område liksom, antar jag. Det är som ingen sån här då, som syns så här. Ekeberg fan. Typ så här måste jag räcka och zooma in alltså. Nu kollar vi systematiskt så här, ek. Jag har lärt mig med bäckar.
Finns det mer bäckar när det heter brukar göra det. Inte här. Motorvägen. Vad står det här borta på den här skylten? Kan man se vad det står på den här? Hjälp mig med någonting. Hisingen. Centrum. Högs. Kungsten. Varför motorväg åker på? 45-an eller? Måste vara E45. E45-an. Nu går jag genom hela stan. Så vad hette sen då? Kungsten. Kungsten står ju fan här. Vad helvete, det står kungsten här. Det gör fan det. Kan jag vara på den här vägen då? Vad är det för nummer på den här vägen? Det står ingen nummer på den här vägen. Jag uppenbarligen är där vid kungsmötet, eller? Tänker jag helt fel. Vad fan? Jag höger upp då, fall. Nu tar ju mötena slut här ju. Mm-hmm. Och så står det Malmö också. Jag vet fan inte. Finns det mer väg 45 eller? Det kan du inte göra. Jag är inte på väg 45. Visst fan är jag på väg 45? 158. Det är skitsamma egentligen. Vart den går. Det ska ju vara någonstans. Jag måste hitta det området. Jaha. Jag vet inte hur jag ska komma tillbaks. Den här vägen upp eller? Kommer jag och åker upp här? Vad heter det där? Grimmered sa vi faktiskt att det var på. Sa vi faktiskt att det var på det området. Det borde ju vara någonstans då. Det är inte långt bort att ska åka heller för den här vägen. Vi ska se, åker jag? Fuck, jag klickar bort mig nu. Ja, där är den vägen. Bra. Grimmered står ju fan här. Hur lätt har jag sett den hela tiden? Okay. Jag har sett den hur stort som helst. Men så min alls mycket. Vad fan skämtar man med det? Du skojar med mig alltså. Ja, det är ju fan där någonstans. Helvete, jag har varit hela tiden. Jag har ingen namn på den här vägen. Krokelyckan. Jaha, det är där jag tror jag det är vägen heter så. Okej. Ja, då är jag fan här någonstans. Jävlar i helvete. Är det här då? Ja, shit. Ah, vägen går lite hej och vilt här. Jag var där, det verkar jättebökigt med jag där. Vi kollar, kan jag komma in här? Titta, det är upplandsvägen här också. Oh my god. Oj, oh, jag måste kassera mig vart jag är någonstans. Men vi kollar på de här vägarna. Vad hittar jag en trollvägen här borta då? Vi ska se om vi inte gör det, men vi provar. Shit. Jag känner att det finns hopp ändå nu. Nej, jag kan inte vara någon väg va? Nej, det finns ingen trollväg här vad jag kan se. Vänta, där är det fan ett namn på väg. Eller hur? Kryckelyckan, så där. Åh fan, klipp buskarna, herregud. Här då. Krokelyckan. Där är väl krokelyckan, okej? Okay? Jaha. Åh, nej, jag måste tänka nu. Jag gillar inte det. Jag går upp en väg till. Ingen namn på den heller. Det är säkert upp.
Uppegasvägen. Men Uppegasvägen tar alltså slut. Grimsvägen, heter den Grimsvägen? Alltså jag är helt lost. Kan det vara här grejen här? Det kan vara fan vara här ändå. Alltså. De här grejerna som tar slut här. Så fast ska jag hit bort för att hitta Timme Trollgatan, eller? Nästa. Det här är första banan jag bara säger. Här har vi ett namn, eller? Här har vi fan ett namn på vägen. Titta noggrannare. Ah, ge mig vägen bara. Ja, Trollvägen. Yes, då är jag alltså där nu. Ah, oh, Jesus Christ. Jag har inte klippt ner det här. Just det här delen, tror jag. Jag vet inte. Tillbaka till start då. Fan, är nära nu. Nu är jag... Varför var Trollvägen någonstans? Var den här nere? Här var den, va? Shit, alltså, det är ett sjukt svårt det här. Nej, det är det inte. Fan, Trollvägen jag tar bort. Bredstigen. Det är där det. Okej, okay, då är jag längre bort Trollstigen. Okej, okay, nu går upp här då. Upp här då. Då åker jag på den här vägen. Så det ska jag gjort från början. Och så när jag väl hittar en väg. Svänger precis där. Fyra meter. Så. Det tog tid. Ja, det gjorde det. Jag säger inte hur lång tid det tar, men... Ja, nästa. Jag är fan inne i city eller någonting istället. Nej. Jaha. Jag vet i alla fall vad Grimme bor ligger någonstans. Kan jag få den igen så vore det trevligt. Där känns det som du är på andra sidan. Kan man tänka så, tror jag. Typ. Kolla, jag hittar Gmail rent direkt nu. Jag vet att det ligger någonstans. Ska det vara på typ andra sidan då? Vad så skulle det vara typ på den här sidan, här någonstans. Jag bara tänker skitlogiskt. Vet du vägen då? Askims vägen. Hjälpet med skit just nu. Hur fan ska jag hitta ut då? Gick och kallade förhållande? Koloniområde, det måste fan hitta. Eller? Ja, vad fan, det är min tid. Ja. Jag har ju värsta ledtrådar nu. Har jag inte det? Som är mer, tror jag. För det här känns mycket mindre hål. Nej, det går inte. Tyvärr. Hur fan kan man bli så duktig på det här? Jag måste ge mig gärna tips hur man ska tänka. Alltså, och vad man ska utgå från först och främst. Gör jag rätt att leta centrum så här? Eller ska jag bara leta efter något typ av McDonalds? Eller typ Ikea eller någonting? Okej, okay, utgå därifrån. Det här är ganska bra ledtråd, det känns som det alltså. Jag vet inte hur mycket jag ska zooma in heller. Jag kan inte zooma in så här mycket, du kommer ju aldrig hitta skiten. Förstår du mig? Det känns för mycket. Alltså det är för stort. Nej, lite vidare. Släpp det här, släpp. Släpp det här då. Jag ville bara, åh, där är den. Bara zooma in direkt. Det funkar inte så tyvärr för mig. Det är frågan om jag ska ta vägen nu då. Där borta verkar jag dött ju. Det är fan vatten här framme. Stor jävla parkering också. Röfting här borta. Kan man klicka in här? Kan man fan göra? Här kollar ni in igen eller? Jag kan inte åka in där.
Vad är det här för någonting? Inte vara, är det kolonier eller skit där? Det måste ju vara på kartan så. Vad heter det området? Måste stå någon skylt för vad det är för område jag är på? Eller? Välkommen till liksom. Ingenting här. Där står den. På vita skylten. Kan jag stå någonting på den? Det verkar vara något typ ja, festplats som de stod där. Nej, jag vet inte alltså. Jag vet inte. Jag är så vilsen nu så det är helt sjukt. Det är för någonting här borta. Ja. Nej, jag tror det var typ Coop eller något. Det jag såg från vägen förut. Från vattnet. Det kan inte ha varit det. Jag tar större på den här skjultan. Gör det fan. Centrum. Önred, Tynred. Jaha, så det är med, tror jag. Önred. Ge mig bara någonting nu. Önred. Önred, Önred, Önred. Önred hittar jag det. Tynnered. Näset. Okej, jag är alltså på den här sidan. Jag vet inte hur långt bort det där är, men... Coop. Så jag tänkte att det kunde vara Coop där. Fan, kan jag vara på det här? Kan jag vara här ändå då? Någonstans här måste jag vara då. Men måste kunna hitta kolonin alltså. Okej, det kanske finns hopp ändå då. På samma ställe igen, Glimmered. Samma område, så som jag sa att det inte var det. Jag vet inte, kanske inte är alls här. Ja, ska vi leta väg då eller? Det känns ju långsökt, men okej. Vad heter vägen man åker på här då? Är det där vägen som står där, tror jag? Står fan en skylt där också. Jag måste kolla på den där vägen. Är det samma väg igen? Eller? Det måste vara den där vägen alltså, som heter Barholmsvägen. Kom igen, ge mig den bara. Ge mig den bara. Ge mig den bara, för fan. Nej, den gav mig inte den. Det fanns stor jävla väg, seriöst. Här är stor fet jävla väg helt plötsligt åt andra hållet. Så till och med centrum. Wow. Det står till och med ett namn på en skylt också. På en väg, är det inte det? Jo. Jag måste titta ordentligt innan jag börjar titta. Ja, men den här vägen kan jag hitta. För att jag ska 20 minuter på det här. Igen. Den här vägen måste jag hitta. Det är ju skitstor den vägen. Eller? Större än många andra. Wow. Näsetvägen. Det har inte jag sett det förut. Okej. Grimsvägen. Det hette den inte va? Det var där jag var förut. Va? Jag tror att jag ska vara bra på det här idag. Fan, det är skitilla. Det är svårt. Stort. Nej, det går att hitta den högen heller. Det måste jag kunna göra. Hult. Ja. Det är lite på kartan. Hult, eller hur?
Jag har sett, jag känner igen, det känns som jag känner igen så många namn hela tiden. Nu stannar jag upp igen. Varför? Igen. Känner igen. Här har jag varit runt omkring förut på de områdena. Hette den här vägen fortfarande Näsvägen? Fan, måste hitta den här vägen alltså. Vad står det på Mack-skylten då? Nej, jättelångt bort. Jag tror det skulle vara in här någonstans. Det här är typ Ball of Golf. Och det jag såg förut. Fast jag kan inte, kan jag omöjligt hitta. Nej, titta inte ens. Jag får åka på centrum då. Får jag göra det helt enkelt. Utgå därifrån. För annars jag vet vilka håll jag ska åka. Titta ens. Ja, jag har hittat där jag står nu i alla fall. Jag kollar vilka man zoomar in för att få den vägen. Ja, okej. Okay. Då är det problem sen då. Ska du tillbaks nu då? Ja, tillbaks en liten bit av halsen för att se vad fan ska ta vägen sen. Heter den här vägen så? Ja, det gör den. Bra. Heter den här vägen då? Frölunda mötet, okej. Okay. Fan, vilka håll jag på väg åt nu då? Det är så problemet. Något annat ligger där. Måste fan vara på... Måste fan vara ner här alltså. Måste vara... Visst fan var det rondella framme? Eller? Det är rondell, va? Det är rondell här framme. Här ska alltså vara Ångervägen. Nej, men Ängbacksgatan någonting. Måste vara den här skiten. Ja. Och Näset. Vart var jag ens? Vad skulle jag ens? Den Näset också. Titta, enkelt där man hittar. Det är det där som är viktigt. Det är kul liksom. Lite grann i alla fall. Ja, då har jag alltså också förbi här rondellen. Då är jag typ här snart. Då. Var börjar jag? Jag vet inte så jag börjar någonstans. Wow, jag kommer inte ihåg. Jag måste åka lite till för att... Det heter alltså Kantyxegatan. Är den på väg ner här eller? Jävlar, jag kommer långt ner. Kan... Dixigatan, ja. Kommer fan, jag kommer långt ner nu. Det var en område som hette någonting. Det hette en område som hette någonting. Det var Näset. Nej, det var inte. Man kunde cykla dit, tror jag. Gyttegården, går den runt, eller? Ah, oh, shit, det här är inte lätt, alltså. Kan det vara de här två som går in här eller? Det måste vara de två som går in där. Det måste vara den här vägen som är här alltså. Eller? Hur fan ska jag lista ut det då? Jag vågar fan inte chansa heller riktigt just nu när jag kommer så nära och nära. Jag måste göra någonting annat. Eller bolla någon med. Stigen. Där har vi den vägen. Den svänger alltså in där. Så den här vägen tar slut där. Gör den det? Gör den inte. Aj då. Fan. Gjorde den inte. Vänta. Där är Hultsvägen. Och där är den vägen. Fan, hur högt upp är jag liksom? Förstår ni, det är så jävla mycket vägar omkring här. Säkert jag som är dum i huvudet, men det är inte lätt alltså. Hultvägen går in där. Tillbaka till start, ursäkta mig alltså. Det här tar fan tid alltså. Svänger där borta.
Kan man räkna det här som en cykelväg eller något? Bara? Ja, det kan man fan göra. Det här är en liten pissväg i en kurva. Då är jag, måste jag vara här. Jag måste vara där alltså. Jag kan inte vara där borta. Det här är ingen kurva där. Jesus Christ, det är ingen kurva där borta. Det måste vara här alltså. Tillbaka till staden. Ja, det måste vara där. Det måste vara där. Tre hus. Kör! Åh, oh, 3 meter ifrån! Åh, oh, shit! Fan, det tar en paus. Hur lång tid det tagit eller? Nej, det gör det inte nu. Det gör det sen som morgon. Ja, paus.